Hej och välkomna till vår lilla make-up-skola. Jag heter Marie Tarnros och jobbar som make-up-artist. Och jag ska guida er igenom den här lilla sheer cover-steget inför en perfekt make-up. Till min hjälp idag har jag Emily som är 24 år och studerande. Stämmer? Yes. Mm. Du har väl egentligen inga problem med din hy? Har du? Nej, lite tillfälligt just nu så. Kan alltid dyka upp någon lite då. Vi börjar med rengöring. I Sheer Cover så finns en rengöring som lätt tar bort makeupen efter dagen. Och en fuktighetskräm. Enkelt att använda. Vi ska börja med att sätta på lite fuktighetskräm på Emily. Lättast är att alltid lägga lite grann på handen först. Och lägga det jämnt över huden. Det är viktigt att ha en återfuktad hud när man använder Sheer Covers mineralpuder. Efter det så ska vi lägga en Base Perfector. En Base Perfector minimerar dina porer och reducerar eventuellt fina linjer i ansiktet. Ta gärna en paus mellan din fuktkräm och Base Perfector. Du behöver inte speciellt mycket. Det räcker med en liten klick för hela ansiktet. Man kan faktiskt se med en gång man applicerar hur huden blir alldeles sammetslen. Och självklart så tänker du på att ha tvättade händer innan du börjar applicera dina produkter. Vi fortsätter med en duo concealer som kommer i tre nyanser. I varje concealer finns två olika nyanser som du lätt kan blanda fram till din egna färg. Tycker du det är lättare så blanda ut lite grann på handen. Tycker du det är lättare att använda fingertopparna så gör du det. Det är bara en smaksak. Vi ska börja med att lägga lite runt näsvingarna. Som ofta kan bli lätt röda. Jobbar du med penseln så är det alltid lättare ändå att dutta ut med fingertopparna efteråt. Under ögonen för eventuellt mörka ringar. Var lite försiktig när du lägger concealer under ögonen. För ljust kan framhäva det mörka. Så prova det fram genom att blanda de bägge tonerna i duo-concealern. Vad gäller mörka ringar under ögonen så kan man lägga på lite först innan mineralpudret och så kan man bygga på efteråt. Även i hakvecket kan man vara lite röd. Klappar man in lite concealer. För att få ett snyggt resultat på sina läppar kan du även lägga lite concealer på och runt läpparna. Eventuellt röda prickar eller spruckna blodkärl i ansiktet tycker jag det är lättare att lägga på efteråt. Vill man kan man lägga på innan, men ofta när du borstar ut ditt mineralpuder så försvinner det, så jag lägger på det efteråt. Vi ska gå över till mineralpudret. I varje paket så kommer det två färger i. En varm och en kall. Den varma går åt det gula och den kalla går lite åt det rosa. I Emilys fall så ska jag blanda lite grann. Ska ta mest av den gula varma och lite grann av den rosa. För att lättare få ner det i borsten så knacka gärna lite mot handleden för att få i det i borstskaftet. Börja nere vid käkbenet. Och varför? Jo, om du skulle ha kommit för mycket på borsten
För Share Cover är väldigt drygt. Mineralpudret är oerhört drygt. Du behöver inte alls mycket på borsten. Så börja på käkbenen så kan du jobba det inåt så du inte får för mycket i ansiktet från första början. Det här är nästan som en liten massage för huden. Du vårdar din hud samtidigt som du applicerar på din makeup. Det kan ju inte bli bättre. Ta på lite mera, knacka i. Vi går vidare och ska applicera på lite lip to lid highlighter i färgen brons. Det kan du köpa till. Det ingår inte i starterkittet, men det kan du köpa till. Du kan lägga det på ögonen, på läpparna, som en rouge på näsan. Du kan använda det som solpuder. Jag ska förstärka Emilys fräscha look med lite highlight på kinderna. Svepa över näsan. Precis som en liten soltouch. Voilà. I startkittet ingår även en minipalett med ett litet urval av bland annat en eyeliner, lite highlighter och lipgloss. Vi kan lägga lite grann på Emilys ögon och markera dem. Titta upp. Eyelinern har en väldigt behaglig färg som passar alla. Använd den lilla applikatorn som medföljer och försök att lägga så nära fransraden som möjligt. Även här kan du, om du vill, använda fingret och sudda. Något markerat öga. Så lägger vi lite highlight. Kan man lägga närmast ögonbrynet. För att få en upplyftande effekt. Du kan även lägga highlight precis ovanför pupillen för att öppna upp ögat. Blunda. Och ett gloss. Du kan använda andra sidan från applikatorn, men du kan också använda fingret. Det är en smaksak. Jag lägger på ett transparent gloss på dig. Mina vackra läppar. I paletten så finns det tre nyanser på lipgloss. Du har tre nyanser på highlight. Och en eyeliner. Perfekt att ha med sig i väskan. Eller hemma i badrumsskåpet. Sådär, klart. Svårare än så är det inte. En fräsch och naturlig look med Share Cover.